bli den bästa dagen i alla våra liv. Mete. Det blir som att kasta ut ett mete med levande betesfisk. Inget jag sysslar med. Oh, han är nice. Ja, ner på botten så gör man 2-3 knyck. Pappa. Jag visste att det skulle bli den bästa dagen i alla våra liv.